Ja, kommer min vinnarlista. I laser. Den är ganska säker. Tom Slingsby, säger jag. Det är Laser Radial, Kina. Lilja Shu. Jag tror hon kommer... hon kommer ta hem OS. Jag tror hon har nerver och stål och hon kommer överraska alla och vinna. Sen 470 män, det var också Australien. Matthew Blesher och Malcolm Page. Självklara. 470. Säger jag Holland. Lisa Westerhof och... ja, vad hon heter. Andra gasten. Jag vet inte riktigt. Men. Jag säger Holland i alla fall. I 49er, Australien, Nathan Outridge, Ian Jensen, Finjolle, självklart, Ben Ainsley. RSX, herrar, säger Holland, Dorian van Riesenberg. Han tror jag kommer ta hem den. Stabil gubbe. Sen RSX tjejer, det tror jag faktiskt Polen tar den. Genom Sofia Nordic Klepacza. Hon visar sig stabil under säsongen och jag tror hon tar OS-guldet. Sen i matchrace, Anna Tunnicliffe från USA. Starbåt? Det var på OS. Det är Robert Trite som kommer ta hem guldet. Kanske, eller? Nej, jag säger Robert Trite.